Pojkar och flickor, hur är läget? Jugas heter jag. Värme är det. Det här var ju lite coolt. Tjena. Jag ska visa lite. Ja, jag har köpt en ny... Kolla min hand, va? Jag har köpt en ny lins till kameran. Och det är fisheye-lins. Det är lite intressant faktiskt. Ni ska få se lite skillnader här. Nu har jag fisheye-linsen på. Tar jag av den så ser ni. Så här nära kameran sitter jag. Och så sätter jag på den andra. En liten bit ifrån. Där bort den. Och så sätter jag på the fisheye. Ser ni? Det är fan klockrent. Kan man få sån här rolig, så här stort huvud. Jag vet inte, vad tycker ni? Tycker ni att vi ska köra den vanliga wide angle linsen? Eller funkar det liksom att ha det här? Kolla vilka stora hand du har. Där är vloggen, nu kör vi. Ja, idag så tänkte jag alltså prata lite grann om spel. Jag ber om ursäkt för min vlogg igår, för den var totalt värdelös och det är jag fullt medveten om. Men jag pallade faktiskt inte. För jag har hår i munnen. Jag pallade faktiskt inte att göra en vlogg igår. Jag hade jobbat alldeles för mycket. Åh, jag ser lite gullig ut när jag sitter där. Då tänkte jag köra vloggen idag istället. En bättre, en längre. Kan du göra en vlogga med 3 minuter eller? Eller? Och det kan jag faktiskt, men inte idag. Jo, kanske. Jo, vi ska ta någon spel idag. Förra gången vi hade spelvlogg så hade vi liksom 1, 2, 3, 4, 5. Det ska vi inte ha idag, för idag så tänkte jag tala om allvarliga saker. Så fort det händer typ skolskjutningar och sånt där, som inte är roligt, det är tråkigt, så pratar de ju allt. Säger de ju alltid att det är spels fel. Det är spelen som gör folk tokiga. Skillnad på verklighet och fantasi. Utan folk sitter och spelar bara. Kan man skjuta någon i spel så kan man skjuta någon på riktigt. Och alla ni som har jagat någon gång eller skjutit med riktiga vapen. Kan ni allvarligt säga att det är samma sak som att skjuta ett vapen i ett spel? Kan ni det? Kan ni allvarligt säga det? Det kan ni inte, för det är inte det. Det är inte samma sak. Man ska skylla på de sakerna som har någonting med saker att göra. De här som gör skolskjutningar eller såna här terror grejer och sånt. De är dumma i huvudet. Det har ingenting med vad de spelar att göra. Eller vad de lyssnar på musik. Eller vad de tittar på för film. Eller vad som helst. De är dumma i huvudet. Folk som gör illa andra människor. Dumma i huvudet. Fan, tyck om varandra istället. Det är fan kärlek som gäller alltså. Love. Love is in the air. Man kan inte skylla på att det är spel. Det gör saken för lätt. Om man bannar alla spel, då får vi ett helt annat problem istället. Du får aldrig mer lyssna på musik. Du får aldrig mer titta på film. Det är liksom, det funkar inte. Och då blir folk knäppa på andra sätt. Ser något med ens glasögon smutsiga eller? Jag vet inte. Det är coolt med den här linsen alltså. Man kan nästan sitta här. Jag kan nästan sitta här och ha min blogg. Ta bort den här nu, kolla. Så nära sitter jag. Nej, det är för enkelt. Så de som drar in spel och så. Och därför tycker jag det är så himla löjligt också. För vi hade Medal of Honor här nyligen. Talibaner eller någonting. I spelet. I multiplayer-spelet. Och då var de där arga krigsveteranerna. Ja, vi kan inte ha så som det ska vara. Ni kan inte ha verklighet i spel. Då blir det jättegalet. På ett sätt kan jag förstå att det kanske rör upp känslor. Fan, spelar du det spelet för då? Och de som höll på att klaga och dona, de kommer förmodligen inte att spela det här spelet. Och gör de det, vad fan spelar du spelet för om du blir så jävla upprörd? Bry dig inte om oss andra som spelar. Vi vill spela våra spel, spelar ingen roll om det är Opfor eller Taliban eller vad fan som helst. Det spelar ingen roll. Bry dig inte. För det gör ingen någon skada överhuvudtaget. Och jag menar, vi har skjutit amerikaner i spel, vi har skjutit ryssar i spel, vi har skjutit japaner i spel, vi har skjutit aliens i spel. Ska de komma ner på jorden och säga: nej, ni får inte ha med det i spel, för säger ni. Det får ni inte, för då blir vi ledsna. Vi ser inte ut så, men i alla fall. Snälla, rara, söta, bli inte så upprörda bara för att det är bara ett spel. Ja, så min fråga till er. Vad har ni för intryck utav det här med tv-spel? Alltså, vad tycker ni? Alltså, de här skolskjutningarna och så, när de skriver att spel har... det är de som bär skulden. Är det så? Jag tycker inte så. Jag tycker att spel har ingenting med det att göra. De kan ha spelat Tetris. Och sen går de och gör skolskjutning och så skriver de i tidningen: Tetris borde stoppas! Tetris gjorde så att de sköt de andra! Det håller inte för mig. Nej, det går jag aldrig med på. Men vad tycker du? Det är frågan. Det är det jag frågar. Ja, det är i alla fall min blogg idag. Min spelblogg. Den handlar om spel. Och om min nya lins lite där i början. Men det var lite kul, va? Mm. Vad tyckte ni om det förresten?
Just det, fråga det. Det kan ni också skriva. Vänta. Tryck inte på stopp där. Nej. Och inte där uppe. Fast här står det prenumerera. Men det får du inte heller trycka på. Nej, inga mer prenumeranter. Jag har strax över 300, det räcker. Det räcker. 300, har man 300 vänner, man behöver inte 301. Så kanske har 301. Simple as can be.